Lugubre. Brä. Vad säger man brä för? Kan man vara brä? Tjo, brä smörgås. Det här är Magnus vlogg. Vi kör så. Tjo, brä. Det här är Magnus vlogg. lite uttråkad som vanligt. Har inte så mycket att göra. Fan. Känns som man håller på att fixa skägget eller något. Varje gång man lägger upp någonting. Så. Så kul det. Have you missed me? I have missed you. Och skulle gärna vilja ha fler prenumeranter. Är du tjej eller väl köra lite mer på Facebook? Jag kör ju bara Facebook. Eller nej, jag kör bara YouTube nu. Jag är knappt inne på Facebook, så får väl lägga ut att jag har det. Rycker näsan fortfarande. Men ja. Ska jag göra då? Jag vet inte. Tänkte köra lite musik. Mixa lite kanske. Spela lite Watch Dogs. Så. Vi ser vad som händer. Snart är midsommar. Ska åka till Hudik. Hudiksvall. Vet inte om jag har sagt det förut. Fint Hudik. Eller ja. Jag gillar inte naturen och sånt där. Men. Det får vara som det är. I saken, man har pengar. Pengar till bolaget och bo. Det är det viktigaste. Nej, vet man jag tycker. Jag är lugn på bolaget. Självklart. Herregud. Kan inte bete sig som helst. När man är med kusiner och shit. Ta det lugnt. Jag ska tänka på den här med frugan också. Ta det lugnt. Titta på mig. Satig. Men är vi till Boa? Vad är det för butik? Bästa butiken i Hudik. Det är till och med en bättre butik än vad som finns i Gävle. Kan jag tycka. De har allt möjligt. Vart som så här begagnade filmer. Skivor. Sen så. De har allt från. Fan heter det. Före VHS. Kom fanns det ju något annat. Kommer inte ihåg vad det heter. De använde större bandspelare än VHS-kassetterna. Allt ifrån det. Så har de. Ja, VHS, DVD. Blu-ray. Det är det. Blablab. Så har de. Vad är mer? Jag måste tänka. Spel har de. TV-spel. Gamla PC-spel. Allt från Nintendo 8-bitars. Till de spelarna som finns nu då. Så det är lätt så. Kan köpa gamla konsoler där. Så det är. Vänta, jag har missat mer saker man kan köpa. Det här är det fan. Man ser i tidningar och lite kläder på merchandise på olika grupper och sånt där. Men oftast är det typ bara Justin Bieber eller något sånt där. Men finns det någon som gillar det, ja. Så. Nej, men det är härligt. Jag köpte en. Jag undrar vad förra sommaren. Köpte jag en t-shirt på Braindead. Hade de fått in. En gammal kultfilm från 90-talet. Jag vet inte ens vart jag har nu. Men. Det. Paradise. Kändes ungefär som när man gick in på Mediamark för första gången. Paradise. Nej. Det känns. Man hittar typ jämt någonting där.
Jag tror det är på skivor och filmer så har de så här typ 7 filmer för 100 eller något. Och ja, på DVD. Sen så kan det vara samma på skivor. Musikskivor. Som jag håller på och mixar och sånt där. Så perfekt. Jag älskar 90-tals musik och 80-tal och allt möjligt. Så det är bara haffa på, vet du. Så jävla härligt. Men jag tänkte jag nu? Jag tänkte mixa lite. Vad håller jag på med? Jag bara sitter här och babblar. Så kör en liten trullet. Så om jag kommer på något roligt. Jag vet inte. Vi får se. Men Boa, de har ju hemsida också, men den är ju rätt kass, om man säger så. De är inte världens snyggaste på att uppdatera den. It's a sexy dance. Sexy headphones on. Like the legend of the phoenix. All ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force of no beginnings. Best girl in our generation. Oh, my girl, she's a hot in and she's a hot in and the love of a girl.
something, you said something. What's got the invitation came from New York, England and Jamaica every day. We be burning and concerning what nobody wanna say. We be earning dollars, earning probably more than what we pay. Rolling, rolling, all them diamond girls, we need them every day. Recognize if we pick me and see my head. Tell them I face me, walk the face me, to me right now, tune and drive them crazy. But I'm we are the young, them proud, they know we flow. We the lyrical content that make them diploma. Medical keep jumping, turn up the bass when the earth is pumping. So much I'm on to the music, people choke this. And the people are cruising, but refuse it. We are the young, them champion, got nobody like the great King Solomon. Many girls have a eyesight, say they just can't. But I'm ready for your heart, now just give me the light. And make we raise it, the roof, we have to raise it again. We be burning and concerning what nobody wanna say. Sådär, vi fläckar för idag. Eller, nej, för att lite. Men, jag är inte jävla bra på... Man får tajma mer. Ha lite mer förberedelse. Före man gör något sånt där. Ni börjar med det roligt att hålla på och mixa och skit. Så det är kul. Men, ifall det finns så länge så... Ses vi senare idag. Jag kommer på något mer. Eller ut och går. Eller vad tusan som helst. Kanske åker bräda. Jag vet inte, vi ser. Fint väder, så se vad som händer. Ha det fint så länge. Kul att ni tittar. Kalos! Måste klippa tummen där. Ha det fint. Tja.